Kalkkärr är en naturtyp som är väldigt hotad idag. Det är en blöt naturtyp där det finns kalk i marken och kalkrikt vatten. Och höga värden framförallt kopplat till flora. Man kan faktiskt återskapa kalkkärr och det har vi testat här i Hagebyhöga och på några andra ställen i Östergötland. Många kalkkärr har försvunnit. Man har odlat upp dem och dikat ut dem och planterat skog. Så vi har mycket mindre av den naturtypen idag än vad vi hade för kanske 100 år sedan. När man ska återskapa ett kalkkärr så kan man göra det genom att schakta bort det översta lagret av matjord. Den näringsrika jorden som är överst. Och så kommer man ner till den här näringsfattigare, kalkrika mineraljorden som finns under och blottar den. Och på så vis kan man skapa ett kalkkärr. Men det är också viktigt att det finns kalkrikt källvatten som rinner ut över området så att det blir fuktigt. Den schaktningen man gör den påminner lite om samma typ av schaktning som man gör när man schaktar in för att göra en husgrund eller till exempel när man gör en arkeologisk utredning. Det är viktigt att inte skada den här kalkrika mineraljorden för det är den som vi vill ha här intakt. Så när man gör schaktningen så är det bra om man till exempel lägger ut stockmattor eller liknande och kör på det för att inte skada då mineraljorden. Det är väldigt vanligt att åkrar är täckdikade och då är det oftast rör i marken av tegel eller plast eller så och de kan ligga ganska djupt ner och de dränerar ju marken. Så för att få att ytan blir fuktig helt enkelt så behöver man ta bort de här täckdikerna och gräva av dem. Det syns ju inte på ytan att täckdiken finns i regel. Utan det märker man först när man börjar schakta. Så det är väldigt viktigt att man är med och tittar hela tiden under schaktningen för att upptäcka de här och kunna gräva av dem. Ja, det är ju inte alla platser som lämpar sig för att återskapa kalkkärr genom schaktning. Det krävs ju att alla de här olika faktorerna stämmer in. Det måste finnas kalkrik mineraljord, det måste finnas kalkrikt källvatten som rinner upp och det måste finnas arter som kan vandra in, kalkkärrsarter. Sen behöver ju också området en skötsel, en hävd som är tryggad för området. Ett bra verktyg är att titta på kartor. Och då kan man titta på kartskikt över jordartskartor och berggrundskartor för att kolla om det finns kalk i området. Sen kan man även titta på lutningar och diken. Det är också ett bra sätt att titta på om det finns vatten i området, det är att kolla efter källor och torv. Något som man ska tänka på är att om det är sandiga och grusiga jordarter så släpper de genom vatten mycket mer än om du har en tätare jordart som lera till exempel. Ja, det är viktigt att det finns arter i närheten så att man vet att de kan flytta in. Och här till exempel i Hagebyhöga så ligger ett befintligt kalkkärr precis kant i kant med den schaktade ytan. Så här har arterna goda chanser att kunna vandra in i den här ytan. Då. Ja, nu ska vi se med en jordsond här, eller jordborr som den också kallas, vad som döljer sig i marken här för att se om det är någon kalk i jorden. Det brukar synas väldigt väl. Ja, men titta! Här syns det jättetydligt. Med så här ljusgrått, nästan vitt här nere, det är kalken. Och sen har vi den här näringsrika matjorden som ligger överst. Så på det här sättet kan man ju dels se om det finns kalkrik mineraljord, men också så kan man ju se hur djupt det här matjordslagret är. Så det är en enkel och bra första metod. Ja, man behöver innan man gör schaktningen så behöver man ta ett jordprov. Och det är för att kontrollera så det inte finns några skadliga ämnen i jorden. Ja, om jorden är ren, om det är rena massor, då är det en resurs som är värdefull att ta tillvara på och använda. Men om det innehåller någon form av skadliga ämnen så behöver man göra någonting och det blir oftast mer kostsamt då. Det kräver lite specialhantering då. Det blir stora mängder jord när man gör ett sånt här projekt. Och det dyraste arbetsmomentet är just att transportera bort den här jorden härifrån. Men har man möjlighet att lämna jorden kvar på platsen någonstans så är det ett billigare och enklare alternativ. Vad har vi för fördel av att slå av nu med slotten på det här? Vad kan vi tjäna på? Att vad kan komma mer här att kunna växa?
Ja, vi behöver ju slå för att annars så kommer det att växa upp annan typ av vegetation här till slut som tar över handen. Och då riskerar ju de här orkidéerna och de här andra rara arterna att försvinna till slut. Och så det är ju jätteviktigt sen när ni har slagit av att ni räfsar upp också. Det får ligga och torka ett tag. Några dagar till en vecka kanske. Så att fröna hinner att släppa ifrån det här. Just det. Och sen så räfsar ni ihop det i högar och för bort det här ifrån då. Du Olle, jag vet ju att du är expert på kalkkärr. Ja, jag har jobbat med skydd av ganska många kalkkärr och det här är ett av dem. Vad skulle du säga är så speciellt med just det här området? Framförallt ett jättestort område, det största vi har i Östergötland och otroligt artrikt. Det är ett av våra allra artrikaste kärr. Det finns riktigt fina arter som inte finns någon annanstans faktiskt. Ja, men här finns bland annat svarthö och det finns sumpnycklar och vi har också axag. I kärr där det finns axag, det är mest typiska arter där vi har riktigt mycket kalk. Och då vet man att här finns många andra arter också. Och den är också livsmiljö för många arter, bland annat små snäckor som kryper in och gömmer sig där när det är torka bland annat. Och då får de skydd mot uttorkning. En nyckelart kan man säga då? Ja, det kan man säga att det är en nyckelart i hela det här ekosystemet. Men det är inte alla kärr som har axag då, och just det här har ju det i stor omfattning. Ja, Lisa, du som jobbar med skötsel av områden som det här, hur sköter man det bäst egentligen och enklast beroende på om det är stort eller litet? Det här är ju ett jättestort kärr. Så här stora ytor, då passar ju bete absolut bäst och här är det nötkreatur som betar. Är det lite mindre områden som kanske ligger långt ut i skogen eller så, då är ju slåtter bäst. Ja, och det här området som vi precis nyligen har schaktat här nu, det behöver ju inte skötsel precis nu i början. Men så är det väldigt viktigt att det finns förutsättningar för en skötsel längre fram. Kanske någonstans mellan 5 och 10 år, då behöver det sättas in hävd här i form av bete eller slåtter. Och kanske röjning av sly också. Nu är vi i Hagebyhöga och den här ytan som jag står i nu, den schaktade vi förra året. Så här ser vi ju att det är fortfarande väldigt mycket bar jord. Det har inte hunnit komma in några kalkkärrsväxter än. Däremot är det mycket annan växtlighet som redan har börjat komma. Och det är ju växter som trivs i det här lite störda miljön. De kommer i regel att försvinna lite mer och mer varefter åren går här. Och här ser vi en väldigt trevlig struktur som blir när man gör så här. Och det finns just de här förutsättningarna som vi vill ha. Nu är vi i Styra naturreservat och här har vi schaktat för ungefär 12 år sedan. Så nu kan man se fortfarande att det är bara fläckar på vissa håll här med jord. Där det ännu inte har kommit upp någon vegetation. Och här har vi nu då efter 12 år ganska många av de arter som vi har i de ursprungliga kärret. Här kan man se till exempel slankstar som har vandrat in. Vi har många av de här orkidéerna som finns här. Och näbbstar och tätört finns också här i den här schaktade ytan. Anledningen till att det blir så här med bar jord fortfarande, det är ju att det är så näringsfattigt här. Man har grävt bort den näringsrika jorden som var ovanför och nu är den näringsfattiga kalk i jorden kvar bara. Så det kommer ta tid innan det blir en vegetation. Och sen är det ganska blött på våren och sen på sommaren torkar det upp. Så det växlar mycket mellan torrt och blött. Men så småningom kommer det att utvecklas en mossmatta här. Och då kommer den här mossmattan att hålla fuktigheten på en mer jämn och stabil nivå. Nu är vi i Lagmansro och här schaktade vi för 25 år sedan. Och här har det då bildats ett heltäckande skikt av gräsvål och även mossskikt. Så det riktigt klafsar under fötterna. Till och med börjat bildas lite torv här nu. Ja, arterna här de har spritt sig helt på egen hand. Och det är tack vare att vi har ett befintligt gammalt kalkkärr som ligger precis kant i kant med den här schaktade ytan. Det är slankstar och gräsull och majviva och orkidéer. Och på andra sidan vägen här så har vi precis schaktat helt nyligen nu. En ny yta. Ja, nu är vi tillbaka i Hagebyhöga.
Och det här området är ett ursprungligt kärr som har bildats helt på egen hand. Och det är det här som är målbilden för vad vi vill uppnå. Här finns alla de tänkbara arter som vi vill ha och också de strukturer som vi vill ha. Till exempel så har vi här ett tjockt lager med torv i marken. Och det märker man här nu om jag kliver av från spången och går här så klafsar det under fötterna och det är mjukt. Och den här torven är som en tvättsvamp som håller fukten kvar i marken och gör väl miljön väldigt stabil. Det tar ju väldigt lång tid för den här torven att bli så här tjock, det kan ta över 100 år. Men det här är ju värt att vänta på verkligen. För det här är en naturtyp som är mycket hotad och mycket värdefull. Så lycka till nu alla där ute som ska restaurera och nyskapa kalkkärr. När du ska nyskapa ett kalkkärr med schaktning så behöver du ha god tid för planering och förberedelser. För naturligtvis så vill vi inte att åtgärden ska skada andra värden. Vad just du behöver kolla upp kan vara lite olika beroende på platsens läge och förutsättningar. Men här kommer en checklista på några av de viktigaste och vanligaste att kolla upp. Markägarens och arrendatorers eller andra eventuella sakägares tillåtelse. Till exempel från grannar eller vägföreningar. Finns dikningsföretag som påverkas så kan det behöva omprövas av Mark- och miljödomstolen. Finns fridlysta arter, hotade arter, Natura 2000-arter? Gör en naturvärdesinventering. Du kan behöva söka dispens från artskyddsförordningen hos Länsstyrelsen. Är platsen skyddad som naturreservat behöver det finnas stöd för åtgärden i reservatsbeslut och skötselplan. Annars krävs dispens. Tillstånd från Länsstyrelsen behövs om platsen är i ett Natura 2000-område. Du behöver söka dispens hos kommunen om området ligger inom strandskydd. Du behöver göra en arkeologisk utredning. Kolla med nätägare, till exempel via ledningskollen.se för att hitta eventuella nedgrävda ledningar. Du behöver Trafikverkets godkännande om du ska använda allmän väg. Du behöver anmäla till kommunen om du ska göra upplag av jord. Vid anmälan om vattenverksamhet så gör du det till Länsstyrelsen. Du kan behöva 12:6-samråd med Länsstyrelsen, till exempel om det omfattar jordbruksmark som ska tas ur produktion. Du kan behöva dispens från det generella biotopskyddet och det söker du hos Länsstyrelsen. Åtgärden kan klassas som jordtäkt. Den som hanterar jorden behöver ha tillstånd för sådan hantering och för att få sälja jord. Gör en hydrologisk utredning. Genom att mäta marknivåer, dikesnivåer, grundvattennivåer och matjordslagrets djup och undersöka jordartstyp kan utredningen ge svar på frågor som: hur många kubikmeter jord behöver schaktas? Finns risk att omgivande mark dräneras eller svämmas över på ett oönskat sätt? Blir det lagom fuktigt? Det ska bli ett kärr, inte en vattenspegel. Att titta på kartor är en bra del i planeringen. Här ser vi en karta över Hagebyhöga. Reservatsgränsen är den gröna linjen. Den röda linjen visar schaktytan. Berggrundskartor visar att hela området vilar på kalkberggrund. Den här gröna färgen visar att det är kalkberggrund. Att titta på jordartskartor kan ge en indikation på markens vattenhållande förmåga. Sandiga eller grusiga jordarter är mer genomsläppliga för vatten, medan tätare jordarter som lera har bättre förutsättning att hålla en hög markfuktighet. I det här fallet ser vi att inom schaktytan har vi lera, den gula, lerig morän, den blå färgen, och kärrtorv, brun. Med jordartskartor kan du se om det finns torvmarker. Ibland finns även källor angivna. I det här fallet vet vi att det finns flera upprinnor och källor, men de syns inte i kartskiktet.
Här ser vi däremot att det finns kalktuff. Det är viktigt att ta reda på om det finns dikningsföretag i området. I det här fallet ser vi att vi har ett invallningsföretag och ett dikningsföretag utanför reservatet. Kartskikt som visar höjder och lutningar i kombination med kartskikt som visar markfukt och diken ger en bild av hur vattnet rör sig i området och vart vattnet kommer ifrån. Här har vi gjort en sån analys för att få fram rinnvägar. Då ser vi att det i det här fallet kommer vattnet i huvudsak från det befintliga kalkkärret inne i reservatet och rinner ner över schaktytan. Några viktiga frågor att ställa sig är vad det är för vatten. Är det rent grundvatten eller smutsigare ytvatten? Har det runnit genom kärr eller över gödslad åker? I vårt fall säger oss analysen att vattnet troligen både är rent och kalkrikt.